Du och dina kunder förtjänar det bästa. Därför har vi bestämt oss för att använda maskindirektivet till din fördel. I nära samarbete med våra kunder, människor som du, har vi utarbetat det optimala systemet för just dig. VSL med analoga sensorer. Systemet ger dig maximal kapacitet i varje situation utan att äventyra stabiliteten. De analoga sensorerna mäter kontinuerligt kranens och stödbenens position och ger maximal kapacitet i alla lägen. Sensorerna är inbyggda och sitter väl skyddade. Inom vissa arbetsområden blir kapaciteten ännu högre än tidigare. Systemet är helautomatiskt, vilket gör att du kan fokusera på själva jobbet. Välj VSL med analoga sensorer för att få högsta produktivitet. Cargotech. We keep cargo on the move.